Wolfaki. Ó, fui assim, Jesus, já! Lá me quebra já! Fuck! Ah, mas não, me sinto, mas não vai ser fan. Jag flyttade in hit. Längst intro någonsin. Jag har haft hela dagen på att spela in den här. Men det är klart jag inte har spelat in den för att jag har varit lat. Och jag har inte kunnat spela in den tidigare i veckan för att jag har varit sjuk. Men ni som läser min blogg och ni som inte har länk i beskrivningen. Mina föräldrar är lite i bakgrunden och pratar. Jag vet inte om det hörs. Men hörs det? I'm sorry. But jag är inget bra ljus i mitt rum. Och det är stökigt. Och jag sitter tid ute. That didn't work. Och smart som jag filmar inte när jag var hemma. Nej, för då var jag och spelade en timme extra. Och kollade en timme extra. Och sen gick jag upp och duschade. Och no, I am not smart at all. I know. You don't have to tell me, honey. Men det kom inte ut någon video förra veckan för att jag var i Stockholm, var ju, och jag kollade på Firesauce. Jag vloggade hela den dagen, men jag skulle börja sätta mig och redigera den, så såg jag att filer för typ 5-6 timmar var försvunna. Alltså det var typ såhär 10 stycken olika, alltså 10 stycken filer, och det var sånt hopp mellan det och liksom mellan dem, så att jag bara... Då hade videon blivit typ 3 minuter lång. Och från att jag hade filmat jättemycket så hade det blivit 10 minuter. Så ungefär 7 minuters footage. Alltså redigerat då. Helt borta. Och det kanske är typ 20 minuter eller någonting. 10, alltså, ni förstår, jag bara babblat på nu hur länge som helst. Men ja, jag är bara glad att jag vaknade upp idag och inte och kunde svälja och inte bara... Men ja, det här är en vår favorit där, och som att hedra typ att jag har inte varit ett jord, eller som att hedra att det har gått alltså typ ett helt år sedan min, ungefär ett helt år sedan min första, eller lite mindre år då, men alltså samma. Det är roligt att klockan är, alltså det är juni nu, alltså liksom typ hälften av juli har gått. Och jag har inte gjort en av våra favoriter än. Ja. Vad gör... Nej, den är min. Bra. Alltså hon är obsessed med den här podden. Alltså jag har alla mina... Jag släckte i alla mina påser. Min sån här påse. Nike-påse. Och Lisa är helt obsessed med den. Men ja. Ja, kan jag börja med det som ligger framme. Mina Adidas Superstar. Adidas Original Superstar. Jag har literally haft dem i så många outfits för att det är typ de enda skorna jag har. De har mina Nike. Det är de enda jag använder. För det är så varmt nu. Så att, och jag äger inga sandaler. Och jag kan inte ha högklackat i skolan. Så att, ja. Då, jag har blivit en sneaker-tjej. Innan hade jag aldrig sneakers. Och nu så har jag det hela tiden. Alltså, jag kommer på somrarna hade jag seriöst. Jag hade sneakers, jag hade Converse, men nu hatar jag Converse för att jag har gått till dem så mycket. Men jag hade mina såna här, underbara, svarta. Alla har vita, men jag har svarta. Nästa sak, jag älskar att måla den här masken inom min dig. Den här är så stor. Den här månaden, den här årstiden. Det känns så konstigt. Alltså jag har typ använt kanske så mycket. Och det är typ en... fjärdedel kanske? Nej, så kan det inte vara. Typ så här en femtedel, typ. I can't.
Och alltså det luktar så gott. Jag har pratat om den här på min blogg. Alltså jag vet, ni borde följa min blogg för jag skriver så mycket där. Men nu på senaste, för jag har varit sjuk så har jag gjort någonting annat. Så det har inte blivit uppdatering alls. Vilket är förståeligt för att jag har varit sjuk. Vad gör man när man är sjuk? Jag tror det är nog ligga och dö i soffan. Bara. Och den här hjälpen, den har varit kul. Min hud har saknat den här, för det märks inte sen jag bara tog den första gången. Min hud bara... Alltså den blev lenare än på andra bara. Alltså det uttrycket är så konstigt, alltså. Den blev amazing. Och sen typ såhär, en vecka efter så fick min mens och så bara... Och jag bara, fuck. Det här är faktiskt två favoriter igen. Det här är shampoo och balsam från Schwarzkopf. Gliss Hair Repair, för att jag har så slitet hår. Alltså egentligen bara, alltså jag kommer inte färga om mitt hår någonsin. Alltså jag bryr mig inte. Om jag vill vara blond, jag kommer inte färga om mitt hår. För att det sliter så mycket på mitt hår. Alltså jag har färgat mitt hår. Alltså jag gick i 4:an och jag går i 8. Jag har färgat mitt hår i snart 5 år. Shit. Fuck. Nu är mitt hår friskt. Eller här är det friskt. Här uppe i rötterna. För att jag duschar inte lika ofta längre. Jag duschar inte mitt hår lika ofta längre. Jag duschar typ varje dag. Jag duschar inte mitt hår lika ofta längre. Så, och det är inte ohygieniskt. Alltså det är bra för håret. Jag lovar. Jag har faktiskt börjat använda balsam. Jag gjorde aldrig innan. Jag vet inte varför jag bara inte... Jag har fått använda balsam. Och jag använder det här. Och det funkar skitbra för mitt hår. Det enda dåliga med det här är att... Det är så dyrt. Och det är så lite i den här. Den här är... 250 ml. Den här är 200 ml. Den här är lite längre, det håller jag alltid balsam. Men alltså, det är så ledsamt. Det är så ledsamt. Nästa favorit har typ varit på min blogg hur mycket som helst nu. För att alltså, jag har literally haft det jättemycket. Alltså jag köpte det i vintras och jag bara, liksom, jag kollade min garderob och bara, jag kommer alltid någonsin ha den här. Typ såhär efter ett bit innan halm. Jag bara, jag älskar den. Jag bara, jag har aldrig någonsin hört det här, men jag hade ju fel. Och jag är så tacksam över för att det är slutsålt nu. Och jag bara, alltså jag hittar inte det någonstans, alltså. Det är det här 2-piece-set med kjolen då. Och anledningen till att jag inte länkat de här i mina blogginlägg, outfit inlägg typ, är för att det finns inte på H&M's hemsida längre. Alltså really decent. Och det suger för att den är jättefin. Och jag önskar att det fanns fler färger, typ såhär i blått eller grönt. Oh my god, vad snyggt det skulle vara till grönt! Eller typ såhär andra mönster, eller typ helfärgade, eller typ såhär i grönt, alltså. Snälla H&M, bring it back. Och den här liksom, jag älskar jättemycket. och alltså, ni får fan följa med mina sociala medier. För att jag postar mer där än vad jag gör här, just att jag postar här typ en gång i veckan. Och bloggen uppdaterar jag, försöker uppdatera varje dag. Min Instagram uppdaterar jag minst en gång i veckan, om inte ibland. Jag känner så här bara, jag har postat så mycket, nu ska jag vänta typ 2 veckor, sen postar jag igen. Det är för mig. Men som sagt, här kommer min favorit igen. Det är inte paletten. Even though I love it. Men det är... paletten. Den här. Det här är en ny palett. Look at this. Den är verkligen... Alltså, den är inte jätte pigmenterad. Ofta mycket. Och den ser, nej, den känns inte pigmenterad. Den känns inte pigmenterad. Och så sagt jag, så den känns inte alls pigmenterad, men kanske den är. Nej, den är inte lite pigmenterad. Den är lite, och då har jag så mycket. Och ibland, alltså ljuset är verkligen inte alls på min sida idag. Det är bra ljus, men sen så bara, för jag är så blek. Alltså jag lovar, jag har fått färg. Jag har fått färg. Det är bara att jag har bränna. Det ser man liksom. Jag har solat jättemycket, men jag är så blek från början att jag ser inte ut som att jag har någon färg alls. Så jag bara, oh my god, jag har fått färg. Så bara mina kompisar bara, look at this. Så jag bara, och den här är i sand. Och jag är jättebra för att den är jättebra på det. Jag tycker inte den är tillräckligt pigmenterad för mig. Och ja, den funkar för mig helt klart nu. Och jag tror att jag kommer tycka om den. Men jag vill ha en ännu mer pigmenterad. Alltså, det blir lite fina. Skit i det. Men alltså, det är...
syns faktiskt. Det, jag är inte Olli, utan det är min highlighter som syns. Och I love it so much. Nästa fredag också köpte till London med min Urban Decay D-Slick Setting Spray. Och jag älskar den så mycket. Alltså den är jättedyr, men alltså, let's slösa upp den. Alltså den är så freshy också. Alltså, ja. Jag typ jag ska fylla, jag tror jag ska, när en sån här är slut, så tror jag ska fylla en sån med vatten. För att det blir så litet som jag sprutar på så bara, moj. Och den får mitt smink och sätta på plats. Det blir inte lika oljigt längre. Och ja, jag gillar det. Och den här har jag faktiskt aldrig något att prata om. Jag visste inte ens att jag hade den förrän jag liksom hittade den. Jag bara, oh, snygg. Den har jag typ haft jättelänge nu. Och det är från Nina Trico. Det är deras ett nagellack i nummer 67 Luxurious. Alltså det är jättefint. Ni ser. Det är liksom really pretty. Really, really pretty. Nästa sak, så jag har faktiskt inte använt den här sen hit upp så här tidigt på våren, sen på vintern. För att jag, så jag kom hem från London, så jag har inte använt den här sen jag kom från London. För jag har fan ut så mycket från den där mist och parfymer jag köpte där. Så det kommer komma ju favoriter, of course. Om inte, min Moringa. Oh. Moringa parfymer, jag har på mig parfymer så jag kan inte göra det. Vänta. Jag har på mig parfymer nu. Exakt. Ja, jag så här, och jag har den här i body spray också, så att jag kan typ ta den där och sen så bara shh, med body sprayen för att den är lite billigare. Och lite mer i den här 30 ml, och den är, oj, det var inte locket. Oj, jag hade locket på. Och det känns nice nu att jag har på mig YouTube ett år, så jag kan kalla mig YouTuber, för att det är typ en oskriven regel om man på mig YouTube ett år, och så många prenumeranter man har, så är man en YouTuber. Och jag känns, det känns jättebra, så bara, vad det är, jag håller på med YouTube. Många prenumeranter har det, typ 100. Men alltså jag tycker det är skitkul. Och det är Urban Decay Naked Skin Concealer. Och jag ser den verkligen så blek. Den är verkligen så blek. Fuck. Kör. Let's swatch it. Ser ni hur blek den är? Den är jätteblek. Och den funkar för mig. Och den är vegansk och cruelty free. Och den funkar skitbra. Men ja, det var i alla fall min vårfavorit där. Hoppas ni hittade den, och jag ber ännu en gång om musik för att jag inte blivit någon vidare de senaste 2 veckorna. Oh shit, det är 2 veckor. Oh fuck. Men den här kommer upp så att jag tagit sommarlov. Ja! Ja! Och of course kommer jag get ready with me. Det är typ självklart. Och jag har redan tänkt, jag har inte kollat sminkningen dock, men jag vet basen. Jag vet inte. Här. Och imorgon så, på måndag, idag är det söndag jag spelar in den här. Och imorgon på, alltså jag har fått mitt, ja just det, jag har fått mitt körkort också, så jag kan köra moppe! Ja, nej. Eller jag tog ett körkortet, men jag har inte fått körkortet i handen än. Men jag får köra för att jag har den här lappen och jag har legitimation att jag får, ja, jag får köra. Och jag har min moppe och jag är jätteglad. Så att imorgon ska jag köpa läsning och fransa, så det kommer bli det. Come on. Och jag känner mig att det kommer vara otroligt skönt att få sommar av. Men hoppas ni inte om den här videon, så ses vi nästa. Och nu vet ni ju nästa. Nu vet ni ju vilken nästa video blir. Och ja, jag är jättetaggad på det. Och jag tänkte här innan, men vi ska åka till Polen i sommar. Jag är skittaggad på det med. Men jag tänkte göra en vloggvecka. Att jag ska vlogga när vi vloggvecka. Att jag tänkte vlogga nu. Jag tänkte att vi skulle vlogga, att jag skulle vlogga nu i Polen. Och får vi se om jag lägger upp dem dagen efter jag har gjort dem, eller typ veckan efter. Men jag ska försöka liksom. Ja! Det ska bli så kul! Att jag kommer vlogga typ, så jag vet inte hur länge vi kommer vara där. Jag vet inte när vi kommer åka. Jag vet att vi kommer, jag vet typ lite vagt vad som kommer hända nu. Vi skulle först besöka Auschwitz. Men sen kommer inte bila ner dit, och där vi, stället vi kommer bo på så är för långt ifrån Auschwitz där det ligger. Så då kommer inte vi kunna besöka det, utan vi kommer väl sola och bada och så här. Och vi kommer säkert göra andra saker där. Det finns ju liksom, Polen är skitfint vad jag vet. Och
det skulle bli kul att vlogga. Så jag ville att göra en sån här utomlandsvloggvecka. Så jag gjorde inte när jag var i Turkiet förra året. Och jag gjorde inte när jag var i London. Men det ska bli ett bra vloggare. Alltså det. Jävla vilka biceps. Men hoppas att ni tar med den här videon. Så får ni tycka om att gilla, kommentera och prenumerera för att se mer videos. Så syns vi i nästa video.